Ja, kongressen 2018 har precis kommit igång och jag står här med den yngsta och den äldsta deltagaren. Vem är du? Jag är nog den äldste i så fall. Ja. Ja, jag heter Ulf Nilsson och är plåtslagare från Göteborg och Region Väst. Ja, vilken är din hjärtefråga här? Min hjärtefråga är, ja det finns ju så många, men den frågan jag fått ansvar att driva från min region och min kongressdelegation är bemanningsfrågan, alltså uthyrning av arbetskraft och privat arbetsförmedling som vi vill förbjuda. Ja, just det. Ja. Så går vi från väst till öst och den yngste. Hej. Vem är du? Amma heter jag, är från Region Öst och jobbar som rörmokare. Ja. Hur gammal är du? 20 år. Ja. Hur gammal var du, sa du? 64, ja. Blir 65. Ja. Vilken är din fråga? Ja, jag har många hjärtefrågor, men framförallt att Näta ska ha en representant i förbundsstyrelsen. Och hur ska ni få till det? Ja, jag hoppas att vi har många bakom oss som också står för samma fråga och kommer rösta för den. Har ni gjort lobbyverksamhet och pratat med andra regioner och pratat ihop er? Jag hoppas att de flesta regionerna har gjort det i alla fall. Ja, jag önskar er lycka till på kongressen och hoppas ni kan ha lite kul också mellan varven. Det är mycket att göra. Mm. Ja, tack så mycket. Tack.